Hörrni, det är ingen vanlig vlogg idag. För det är nämligen årets absolut första landet-vlogg. Alltså hur kul. Oj, till och med min kamera jublar. Alltså jag är så peppad. Vi har inte packat med någon smink. Vi har bara packat med varma, mysiga kläder. Vi har hunterstövlar. Vi har hunterstövlar till barnen. Jag var svinhungrig nu när jag var i affären, så jag köpte massa jävla godis, cheeseballs, ostbågar. Jag tror inte ni förstår att jag har längtat efter den här helgen så länge. Jag har packat inför alla mina jävla resor. Så att nu är det bara liksom sätta sig ner och enjoy the ride. Men den här riden kommer vara jävligt lång. För att det känns som att ungefär halva Sverige tänkte precis som jag. Halva Stockholm, hela Stockholm typ. För det känns som att alla är på väg ut till landet. Så att jag åker ju centimeter i taget. Men det kommer inte ta bort min energi. För också att alla har varit så gulliga mot mig idag. Alltså först då Nicky ringer mig, och hon jobbar inte idag, utan hon ringer mig och så här: vill du att jag tar med, hämtar Ted tidigare från förskolan så att jag åker ut med honom till landet under hans nap. För hon visste att jag inte skulle hinna åka till, alltså jag skulle åka till landet typ nu vid 4:30. Och då hade han somnat i bilen, det hade varit kaos. Men jag var såhär, det får vara så, för jag har massa jobb, jag har massa packning. Hon bara, vill du att jag tar honom, hämtar honom tid från förskolan, sover i bilen på väg ut till landet, så har han. Men jag bara, absolut. Nej, men då kom en buss in och bara, älskling, vill du att jag tar Todd? För tanken var att han skulle åka ut tidigare för att fixa och dona med allting. Men då var han så här: men du, vill du att jag tar med Todd och Tintin så kan du göra precis vad du vill. Ta det lugnt, stressa inte ut, gör vad du vill. Och jag bara, nej men gud, förlåt. Med det sagt så har vi en otrolig helg framför oss. Bada, bastu, sauna. Vi ska spela kort, vi ska laga god mat och vi ska fixa och vi ska preppa. Och vi ska snart liksom bara få en smyg start på hur sommaren kommer se ut. Så att, hörni, knäpp fast bältet och välkomna till en ny vlogg. Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a... Nu har vi tagit oss ut. Och det har inte varit en lätt väg, men vi är på G. Vad sa du? Han är fast i vattnet. Vem är fast? Farfar. Måste vi åka och rädda honom? Han har ingen bensin och det är något fel med båten. Åh nej. Så, räddningstjänsten Buster rycker ut i en Busterbåt. Ja. Har du hört något som är klassiskt? En Buster är en Buster. Det första som sker är att någon vaxar oxfilén. Vaskar. Alltså det känns så bra att vara tillbaka, förlåt. Men alltså kolla här. Nu har vi packat upp lite, bäddat sängen. Här ska vi sova ikväll och så ska vi ner med lite gardiner. Kolla, alltså. Jag är så taggad. Alltså vårt rum blev också så fint. Vi gjorde ju om det i somras. Nu är ju tanken egentligen att vi skulle renovera sönder det här rummet. Men jag tror helt ärligt inte att vi kommer orka det i år. Eftersom att vi då om typ någon vecka börjar renoveringen av vårat hus. Alltså som vi bor i. Men man får aldrig säga aldrig. Vi kanske fixar någonting här också. Men jag tror sin 6:a grad kanske liksom målar lite eller så. Nu ska jag ta på mig ett par sköna tights. Och sätta på mina Uggs. Och så ska jag gå och hämta ved. Och så ska vi starta en brasa. Och andra sidan så. Men titta! Oj! Titta! Den här! Titta, Ted! Alltså jag vet inte om jag sa det, men alla båtar gick ju typ sönder på vägen ut. Så nu kommer farfar, han började alltså åka typ samtidigt som Buster idag. Men Buster, det har liksom krävts 2 andra båtar för att rädda Karl då. Så nu tror jag att de har bärgats hit. Så nu är vi på väg ut och hämta upp dem. Och hoja.
så krispigt. Här har vi honom. Du, vad sa vi om båtar? Vilket helvete. Vilket helvete. Varför säger du så? För det var det, Tintin. Farfar var ute till havs flera timmar. Ja. Inte berätta vad du ska göra, Tintin. De ska få se. Om vi går här lite närmare så ser man att min pappa skulle få jobba. Och så nu drar han ut sängen. Vad ska du göra, pappa? Och här är en bod. Här är en bod. Och så går nu vi till elden igen. Lite närmare. Ser man att jag är lite röd. Så det är så. Här kommer det bli ganska varmt. Vi är där. Och nu hör man hur mycket bättre. Sen är det varmt det. Här kommer min pappas. Håll där nere till, det är ganska varmt där uppe. Nu ska jag göra. Och nu ska jag springa tillbaka och lämna den till min mamma. Kolla bara på vloggen. Blev det bra? Ja. Vi har myst, vi har nattat barn, vi har spelat kort, vi har druckit te. Nu ska vi gå ut och kissa och sen ska vi gå och lägga oss. Jag tog med mina Chanel flipflops dagen nära. Så jag tänkte kissa lite bra. Vi ses imorgon. En ny dag på landet. Kommer Tully och David imorgon? Alltså Buster och Carl i samma rum. Då går det inte att prata med dem. De kan inte vara i samma rum. Nej, men de kan inte bete sig. Gud vad mörkhårig. Gud vad läskig jag ser ut. Ja, men vi har ju Tully till en mörkhårig som det. Ja, nu ska vi gå. Här är min mamma. Nu går vi ut och kissar. C-systemet, elektrik, dieselkontroll. Det är en kabel. Vi gör bara utanför. God morgon från landet. Här har vi... Ja, du ska käka chips till frukost. Mamma, hur har man inte hämtat en här? De här kan du äta älskling. Jo. Du ska ha en. Ja. Karl har åkt iväg tidigt på morgonen för att han ska försöka hämta grejer till att fixa den där båten. Och jag har berättat också att det kommer ett företag från LA och ska fota här. Och jag är alltså livrädd. Jag behöver städa upp här lite, känner jag. Bädda säng, fixa och dona. För att vid första anblick när man kommer hit så är det ju kaos. Men det gäller ju att hitta sina små söta sån här locations, vilket jag gör här. Men det är ju ett landet. Så att vissa delar är jättesöta och andra ser ut som skit. Så att jag hoppas bara att de löser det. Men ja, så nu är planen väl, jag undrar om jag ska ta en eftermiddagsbastu eller liksom bara, jag ska nog klä på mig riktiga kläder och gummistövlar och se till att gå ut och jobba hårt. Där har vi en. Vad har ni gjort då, Tintin? Har ni bakat? Någonting vi kan ha till eftermiddagsfikat? Ja, eller till efter frukostfikat. Aha. Jag vet helt ärligt inte vad den här dagen har tagit vägen. Men gott, den har gått. Och vi har varit så uttråkade så vi har ätit oss igenom hela den här dagen. Och så vi har ätit frukost, lunch, snacks och sen nu chips med dipp. Och nu preppar vi en 5-bricka. Och sen ska vi äta middag. Och sen kanske jag ska baka äppelpaj. Eller om vi ska baka bullar imorgon, vi har inte bestämt oss. Men Malin håller på att baka focaccia. Den åkte in i ugnen och jag tänkte fixa 5-brickan. Sen hoppas jag att kunna få med någon att basta med mig ikväll. Men det känns som att jag jobbar i motvind. Vad vill vi ha på vår 5-bricka då? Ja, jag har köpt såna här Tintin-salami bara i stort sett. Hager vad man haver, men det här blir ändå en helt okej 5-bricka. Och så väntar vi på focaccian där som ska in. Det blev ett tappert gäng på 5-brickan. Vi har Nicky, vi har farmor och jag. Men det här brödet. Kolla vad Ted gör. Kolla vad Ted gör. Vad gör han? Han ska lägga ut till Jag har lite salami på. Ska vi ta faktiskt gör som det går på. Bra, Ted. Ja, skål då. Tjing, tjing. Ja. Det går på. Kolla. Varför Jag har verkligen inte vloggat idag. Varför har jag inte haft det här tidigare?
Men jag lovar att bli bättre imorgon. Men idag har vi har bara det var en första, vi behövde känna in landet. Vad skulle du säga? Jag har bara suttit. Vi har bara suttit och ätit och vi fortsätter äta nu. Men nu ska vi spela 7:an och dricka te. Buster är galen för han tänkte gå ner och bada. Och jag är så här, jag kommer göra det om vi slänger igång bastun. Men Karl har haft tänderna fulla så han har inte tömt bastun. Men jag kanske tar tag i det imorgon. För att imorgon ska vi basta. Alltså innan jag åker härifrån ska jag basta. Det var mycket vatten idag. Hur trött är man på den dagen? Men jag ska visa imorgon för sjöstugan blir så fin. Killarna har gjort ett så bra jobb. Så de här som har flugit hela vägen från LA, de har tur. För de kommer ju till det fina. Vi måste hämta dem 9 imorgon. Absolut inte jag. Klart du åker själv. Buster. Här ska du gå. God morgon gänget, vi har precis vaknat, gjort morgonkaffet. Och jag ska fixa ordning i den här stugan då, eftersom att det kommer ju då ett företag från LA idag och ska fota här på den här lön. Vilket är väldigt sjukt, men väldigt kul. Så att jag ska gå ner och dammsuga. Och sen funderar jag på att faktiskt ta ett dopp. Och tvätta mig lite. Men det är kallt, så att jag försöker vet du, samla ihop lite kraft för det. Men antingen så blir det en eftermiddagsbastu. Men oavsett så måste vi ta oss. Vi gjorde inte det igår. Och det är inte clean girl style. Titta, här har Malin bakat nybakat bröd som vi ska göra trevliga för alla för. Men först en liten bild. Men det är så här med landet så måste vi jobba runt saker och ting. Så den här får inte synas, så den är inte klar. Den här är ju skitfull. Här är det ju inte klart. Så att man får jobba i små hörn när ni ser, det är ju kaos här. Men jag tror ändå att jag kommer lösa det. För kolla, det här blir fint. Och den här som ser lite sunk ut. Ja, någon bild blir det i alla fall. Och vad gör du? Vänta. Ted, kan du göra så? Ted. Inte hela. Du gillar mat. Det är bra. Man ska äta mycket. Det är inte igen. Och vad gör ni? Vi spelar kort. Lägg en av dem där. Alla. Nej, alla kan inte lägga. Jag visste att du skulle fastna i träd. Nämen. Nicky, gör så. Det där var Nicky. Ja, så, nu får du vara. Annars blir det som att du tar ett litet dopp. Inte vi. Nej, jag skojar. Vad duktiga ni, vad ska ni göra nu då? Åka båt. Ja, ni är redo? Jag är redo. Och jag tog in. Åh, Ted, du vill följa med. Men Ted, du får vara kvar med mamma. Kom. Kom till mamma. Vi ska gå ut, älskling. Okej, lycka till barnen. Chilivippen. Nu har vi klätt på oss igen. Återigen en liten raldet outfit. Va? Gör det? Ja. Och det börjar precis när teamet kom nu så har det börjat spöregna. Så att vi gömmer oss inomhus. Eller inte Nicky och Ted då. Ja, ska ni gå ut och leka? Tänkte ni det? Oj! Ja. Väldigt udda väder idag. Väldigt udda väder. Men nu är det sol igen. Ja. Här är gnomen. Jag såg ut som en gnom. Vi ser ut som gnomar på landet. Men när man har stora byxor i gummistövlar så ser man faktiskt ut som en gnom. Kom, kan jag få en puss? Vill du komma ut? Nej. Puss. Smutsig. Nere står de och fotar sommarkläder. Och jag är så glad att vara på baksidan av kameran. Och inte bara stå och roxas, ha det trevligt. Du Ted, vi står bakom kameran, eller hur? Vi gillar inte att fota idag. Vi vill bara stå här, njuta av solen som kom nu. Och du, ska vi göra lunch snart? Vad vill du ha till lunch? Paj? Pannkakor?
Köttbullar? Nej. Nej, vad vill du ha då? Vad vill du ha? Vad vill du ha? Pannkakor? Pannkakor? Ja, då ska vi gå in och göra pannkakor. Sitter vi och njuter av en kopp kaffe i våra nya stolar. Väldigt sköna faktiskt. Jag har ju då hittat en kille som har gjort möbler efter min förfrågan. Och ni ska få se hela kollektionen. Men... vad skrattar du? Det lät som att du släpper en kollektion nu. Jag släpper en kollektion med stolar och bord. Nej men det var så här, vi vill ha ett runt bord, vi vill ha på ett visst sätt, vi vill ha vissa liksom färger och sånt. Och jag hittade inget sånt som inte var alltså piss dyrt. Och då pratar vi 500 000 dyrt. Så att nu så... Det är ju inte dyrt, det är ju riktigt dyrt. Det är riktigt jävla dyrt. Så att det här var bara halvdyrt. Woodwise Design heter de. Och alltså kolla. Nej, det gör vi inte. Kolla vad fina de är. Hur tycker ni att de känns då? De är fantastiskt sköna. Jag saknar bara bordet, det kommer bli så vackert. Ja men det kommer vara så fint med ett runt litet bord här. Nu letar han efter dig. Tintin kommer Ted, inte gå dit bak. Ted! Du får gå ner Tintin, annars fattar han inte. Att ni ska plocka kottar och blommor. Jag tror Ted behöver hålla i handen. Ska ni fylla den där med kottar? Den här kaffepausen var det inte så länge för nu blir man satt i jobb. Men det är väl lika bra det. Kommer vi där göra om? Så nu ska vi bära pinnar. Stora pinnar. Oj vad de kämpar. Vad är min pasta? Han håller på och jobbar med... Det luktar så jävla äckligt. Jag har ju både Rolex och... Men fan har Rolex på landet? Och Miu Miu har det också. Och Soft Goat. Kladda inte ner det nu. Du är duktig. Fy fan, du har kladdat ner tröjan. Vad är det? Ja. Jag har tvättat. Bra kämpat. Nu har alltså Tully och David och gänget kommit. Vi Och så här blir man bjuden på lunch på landet. De bara, vi äter lunch och middag ihop. Ja. Sittande vid. Alltså, Vad är den här? En pasta och köttfärssås. alltså det är så fucking... Jag hatar ju inte pasta och köttfärssås. Det här är vår tredje portion. Nej men nu är det inte David. Va? Ja, men David kan väl äta macka. Oj, men... Jag skojar. Ingen fucking med Davids matlucka och det vet jag. En gång så började Tully och David bråka hemma hos oss. Och jag blev så obekväm för Tully började gråta. Och det här var allt för matluckan. Här sitter vi inne och äter och... Alltså äter landet ur huset. Vi har alltså ätit allt som har kommit i vår värld. Medan här har vi värsta gulliga grejen going on. Så att jag och Tully sa det att vi tar modellernas outfits efter dem och fotar exakt likadan bild. måste titta ut. Det är roligt ute där med Hallå, varför har vi Topwell merch? Här står de i regnet liksom. Jo, du kan! Jo, kämpa! Dra! Dra! Nu kom solen fram igen. Gud, den har verkligen kommit gott hela dagen. Och vi har på med en 5-bricka. Vad blir det? Tully. Här är jag stått. Trollas med knäna. Det här är ditt bidrag då, den 4. Alltså du var ju i en affär för att handla till 5-brickan och det här är vårt juga. Hej, du spelar hej på te, du spelar på te. Men nu så ska vi äta lite 5-bricka. Dricka lite vin. Som vanligen längtat till efter ungefär när de vaknade i morse. Ja, men jag var dit. Ja, uppdatering, det är läget. De är lite starka. Vad vill du ha? Hitta finare än så här blir det inte. Jag är helt slut som människa, som artist. Vad gör ni? Oj! Det blir dags för kvällsbastu. Jag tänkte säga att vi ska bada bastu. Jag är rädd. Bastubröder, det är vi som glöder 100 grader noja. Om Kaj och de är sjuka på Eurovision. Då ställer jag upp. Alltså det här är så, det här gör du alltid. Jag är vi och du är alltid jag. Jag tänkte säga att skulle vi ställa upp, då borde ställa jag upp.
David är också, han bara, typ, om man pratar om Erik typ, han bara, Min lägenhet. jag betalar för min lägenhet. Man bara, Det enda som jag säger, Buster säger, jag säger alltid vårt sovrum, han säger mitt. Och det stör mig. Ja, nej, jag säger mina barn i och för sig, vet du. Nu ska vi bada här. Gud, det känns lite kallt. Ja, men det känns så skönt att det är kallt. Ja. Alltså Tully. Nej. Det var skönt att vara kill- och barnfri framförallt. Alltså väldigt skönt att basta utan, vi brukar inte basta med killarna. Nej, och nakenbada, naken. Ja, alltså, nej, men förlåt, också att vi kommer dit. Om man ni tror att vi är så snygga och fräscha härliga, vi kissar alltså i vattnet. precis så innan här, vi ska hoppa i. Alltså vi så står här, från bryggan så. lutar oss över och kissar bredvid varandra nakna. Man bara, vad sexigt. Ja, alltså vi är verkligen så här, alltså vi är så osexiga, vi sa det, vi sa ju till killarna så här, nu går vi ner och nakenbadar. Ja. Gud vad äckliga vi låter, men vi sa ju verkligen så. Så vi ska swinga nu. Nej men så vi bara, nu går vi ner och nakenbadar. Och sen man bara klippt till att vi står och bresar på benen och kissar precis i det vattnet vi ska bada. Jag tror att folk har en idé av vad alltså, att tjejer vi är gör när man fräscha. nakenbadar. Att man är så gullig och snygg och sexig och ligger där. Vet, vi bara, det är så varmt. Svettigt. Ja, jag la mig ner och bresade på benen. Det är liksom man bara, kolla mitt överallt. kejsarsnitt är. Man bara, ja. Alltså vet man inte. Och det bara, mina ben är så håriga, jag känner. Alltså ja, herregud, jag bara, ja. Alltså du vet, man bara. Du slängde verkligen mig under bussen. Det var mitt kejsarsnitt så här, de mina håriga ben. Jo, men mina var ju också du håriga. hade också jättehåriga ben. Nu blinkar mitt batterilampa också. Så att vi ses imorgon. Nu ska vi spela kort och dricka te. Och imorgon bitti åker vi hem. Gud, hörni. Jag är ute hem från landet tidigt i morse för att gå på karate och balett och hela det köret. Så att Buster ut på middag idag och jag har liksom duschat, ätit girl dinner. Och så råkar jag komma med något så hemskt YouTube-klipp. Jag är gravid vecka för vecka och trigger warning då. Men de förlorade sin son som var typ 2 år, 8 månader. Ja, så att man bara. Det är också så sjukt, varför funkar jag så här? Alltså man bara, så fort mina barn sover eller är ifrån dem så kommer jag över så hemska grejer som absolut är andra människors verklighet. Men man blir så himla så här. Jag vet inte riktigt. Man bara, varför kan inte jag också bara då. Jag en kväll själv nu på väldigt länge. Kan jag då typ bara njuta av den och kolla på någonting som gör mig glad istället för någonting som gör mig ledsen. Så nu har jag absolut suttit och gråtit den i ungefär en timme, så jag har ont i huvudet, jag kan inte andas och jag är bara helt slut. Så att jag ska nu gå och lägga mig. Jag däckade också igår, vi hade precis, för jag och Tully bastade och det var så jävla trevligt. Men sen var Ted vaken för han hade tagit en för sen nap. Så att när jag kom upp så var jag så här med nattabarnen som spelade lite kort efter. Det gick ju så där för att jag däckade totalt. Så jag fick sån ångest över att jag missade liksom helgens sista kortspelande. Men det kommer ju som tur är fler gånger. Jag hoppas att ni tyckte att den här vloggen var mysig. Nu ska jag rycka upp mig själv lite. Så ses vi nästa vecka.